en styrelse som har faktiskt låtit det här fortgå och inte sett det. De kan inte jag förorda ansvarsfrihet. Det är inget litet fotbollsförening ute i Borsen vi pratar om. Utan man har ett eget ansvar som förbundsstyrelseledamot också. Nej, kritiken gällde inte bara den avgående ordföranden. Men till sist var det ändå hon och två ledamöter till som nekades ansvarsfrihet av kongressen. Följden blir att en ny styrelse kan kräva skadestånd av dem för det som skett. Främst gäller det hur restaurangerna sköts, även om resor, representation och frikostigt utdelade lägenheter kanske väckt starkare ilska. Det är ju så att vara ledare i en fackförening att man får axla ansvar både med och motgångar. Nu har vi haft en motgång och jag får axla ansvaret för det. Det var en stark missnöjesyttring från kongressen det här. Och för Annelie Nordström innebär det också att hennes avsked som ordförande inte riktigt blir som hon hade tänkt sig. Så vad känner du just nu? Ja, lite så. Det är väl det rätta, men jag är väldigt glad samtidigt över att resten av styrelsen fick ansvarsfrihet av kongressen. Nu hoppas många här på en ny start och imorgon ska en ny ordförande väljas. Valberedningen föreslog idag Berit Müllerström som jobbat länge i organisationen, men hon har utmanare. Ja, nu behöver vi såklart fortsätta det arbete som den här nuvarande ledningen har påbörjat. Att återupprätta förtroende, skapa riktlinjer och policy som också efterföljs. Det är klart att många är, och inklusive jag själv, både förbannade och ledsna över det som har hänt. Men nu har vi kongress. Nu ska vi välja en ny ledning, ny förbundsstyrelse och nu tar vi avstamp in i framtiden.